bilar, bilar. Fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar. Görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och späng. Du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det här är små gråa bilar. De står på plattformen på en stor biltransport. Jag undrar vart de är på väg. Biltransporten tar bilarna till färgglada bassänger. Bassängerna är tomma. Det här är ett garage. Assistansbilarna åker därifrån. Det här är en betongblandare. Gul färg. Och det finns bilar med blå färg i garaget. Och grön. Och röd. Assistansbilarna tar färg till de färgglada bassängerna. Kom igen! Grönt! Bilar, åk till rutschkanan! De är framme. Trumman tippar. Den gula bassängen är fylld med gul färg. Röd färg fyller den röda bassängen. Blått i den blåa och grönt i den gröna. Färdigt! Nu kan vi måla de små grå bilarna. De kör iväg ifrån biltransporten. En bil klättrar upp på den gula rutschkanan. Den dök ner i bassängen med färg. Bilen är gul. Bil nummer ett går upp på den röda rutschkanan. Kör! Nu är det en röd bil. Thank you.
Bil nummer 5 blev blå. Och bil nummer 4 är grön. Vi har målat alla de små bilarna. Biltransportören kan åka. Och det är dags för betongblandarna att återvända till garaget. Bilar, bilar, fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar, jag kör rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och späng, vi bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. En stor dumper åker ut från garaget. Titta hur flaket tippas. Dumpen kör till jobbet. Oj, det är svårt för bilen att svänga eftersom den är så lång. Bakhjulen åkte nästan utanför banan. Idag kör dumpern sand. Grävmaskinen häller sand på lastbilens flak med sin stora gröna skopa. Mer sand! Lastbilen har ett väldigt stort flak. Och en till skopa. Färdigt! Nu är lastbilen väldigt tung, men den har starka motorer. Ljuset är grönt. Dumpen kör upp på banan. Oj, på väg fastnar lastbilen i svängen. Bakhjulet är utanför banan. Dumpern kan inte komma upp själv. Vilket fordon kan hjälpa till? En bärgningsbil lämnar garaget. Bärgningsbilen krokar fast dumpern i sin krok. Oj, bärgningsbilen är inte tillräckligt stark. Dumpern är för tung. Vi måste lyfta lastbilen. En helikopter kommer. Helikoptern har med sig en metallram. Helikoptern sänker ramen och lyfter upp lastbilen. Tack så mycket, helikopter! Grymt!
Dumpen tar med sig sanden till sandlådan i lekparken. Nu kan alla leka här. Fantastiskt jobbat, Dumpen. Du kan åka tillbaka till garaget, men var försiktig när du svänger. Bilar, fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar, jag kör rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och späng, vi bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Titta! En stor bil lämnar garaget. Det här är en kran. Det finns en tung metallkula på bommen. Vad är det för bil som står bakom den gula garagedörren? En gul vattenbil. En blå vattenbil. En grön vattenbil. Och en röd vattenbil. Vi lägger en vattenbil i tanken. Oj! Det finns bollar i vattenbilarna. Jag undrar vart bilarna ska ta dem. Röd, stopp! Gult, grönt, kör! Hus med gult tak. Kranen, tryck på knappen, tack. Försiktigt. Bra jobbat. Dörren öppnas. Gula bollar. Och gula fiskar. Den gula fisken hoppar ner i vattenbilen. Hoppa! Kranen öppnar nästa hus. Ett hus med ett blått tak. Blå bollar och blå fiskar. Hoppa in i vattenbilen. Haha! Vi öppnar huset med det gröna taket. Gröna bollar och gröna fiskar. Hoppa!
Det här huset har ett rött tak. Vi öppnar. En röd fisk bor i det här huset. Hoppa! Åh, det är en bollgrop. Nu fyller bilarna gropen med olika färgade bollar. Många, många bollar. Och här finns fiskar. Simma fiskar. En till. En till. En till. Nu bor leksaksfiskarna här. Assistansbilar.